Du känner förmodligen till att du inte kan ha två sidor som heter exakt likadant på Canvas. Med quiz är det lite lurigare än så. De kan rent tekniskt heta likadant, även om det kan vara olämpligt av andra skäl. Men de måste ha olika ID-nummer och ID-numret för ett quiz. Det ser du om du tittar i adressraden ovanför quizet. Det är de sista siffrorna som visas i adressraden som är ID-numret. Men hur i all sin dar kan man då styra över ID-nummer? Jo, lösningen är att exportera och sedan importera quizet igen med rätt inställningar. Innan jag gör det så vill jag bara kontrollera så att det här quizet verkligen är stängt för studenterna. Det kommer nämligen under en mycket kort stund att finnas två quiz som heter likadant i kursen och då vill jag ju inte att någon ska råka svara på fel quiz. Och för att kontrollera så att det verkligen är stängt så går jag till Quiz och här direkt under quizets namn så ser jag att det är stängt. Jag ser också att publiceringsikonen är utblekad och det beror på att det är studenter som har svarat på det här quizet, så det går inte att avpublicera det. Det är därför det är så viktigt att kontrollera att det är stängt. Nu ska jag ta och exportera det och då går jag till Inställningar allra längst ner i menyn. Och så väljer jag att jag vill exportera kursinnehåll och så väljer jag att det är ett quiz jag vill exportera. I just den här kursen fanns bara ett enda quiz så att det är ingenting att välja på. Annars kan jag bara bocka för just det eller de quiz som jag vill exportera. Så jag väljer att jag vill skapa en export. Efter en liten stund får jag länken Ny export här ovanför och jag högerklickar på den för att välja att jag vill spara filen till min dator. Och när jag nu har exporterat filen så ska jag faktiskt omedelbart importera den igen. Jag går tillbaka till Inställningar och den här gången väljer jag att jag vill importera kursinnehåll. Och nu ska jag välja att jag vill importera en QTI-ZIP-fil. För det var nämligen det jag exporterade. Och sen får jag klicka på Välj fil och leta upp filen som jag alldeles nyss laddade hem. Och nu kommer det viktiga. Jag ska absolut inte kryssa i den här rutan. Jag vet inte riktigt varför den ens finns där, för jag vet inte när man skulle vilja att den skriver över bedömningsinnehåll, utan jag går bara direkt på Importera och Canvas börjar jobba med importen och ganska snart står det att den är färdig. Då kan jag gå tillbaka till Quiz och här har jag fått in min kopia och just nu är det ju inte så mycket skillnad på dem. Den enda skillnaden jag just nu kan se, det är att den som är en inhämtad kopia, den kan jag avpublicera. Så det är det jag gör. Snabbt och enkelt avpublicera den. Och när jag nu har avpublicerat den, då kan jag också redigera den. Så då klickar jag på den och så börjar jag med att döpa om den med en gång. Och jag sätter också in det nya datumet som gäller och så sparar jag den. Jag hade faktiskt kunnat publicera den direkt också nu när jag har ändrat datumet, men jag tar och väntar lite med det för jag vill kolla lite på den i lugn och ro. Det allra sista steget är att jag också vill lägga till den i den modul där den ska synas i kursen. Då går jag till Mina moduler och så klickar jag på plustecknet i just den modulen. Jag väljer att det är ett quiz jag vill lägga till och då kommer min nya omtänta att finnas med i listan över färdiga quiz. Så då kan jag välja att lägga till den.